Välkommen Mats Alvesson och välkommen jättepubliken. Du är populär förstår jag. Ja, det vill jag inte säga, men en del kanske är intresserade av ämnet. Ja, och du är då professor vid Ekonomihögskolan i Lund. Och du har skrivit denna boken som heter The Stupidity Paradox. Och den har du skrivit tillsammans med Andrew Spicer från City University i London. Det här med dumhet är ju lite tabubelagt att säga att någon är dum och sådär vidare. Men du menar någonting mycket speciellt med funktionell dumhet. Kan du förklara det? Precis, det finns ju vanlig dumhet, alltså ren dumhet där man inte är så välutbildad, man är inte så intelligent kanske och gör lätt misstag. Men vi är intresserade av något annat som vi kallar för funktionell dumhet. Och det innebär att man gör allting rätt. Man gör liksom saker på rätt sätt, man gör som alla andra, man följer alla regelverk och allt annat, man följer alla de floskler som är populära utan att tänka efter själv. Så man tänker väldigt mycket så här, allting blir rätt inom ramen för snäv logik, men breddar man perspektivet så blir det ofta tämligen korkat och enfaldigt, men man håller sig till det här. Det är oerhört vanligt och det är oerhört populärt. Men vilka krafter är det som har lett fram till det här? Vilka mekanismer? Vad är den här funktionella dumheten svar på? Ja, dels är vi ju flockdjur. Vi tenderar att tycka och tänka och säga som alla andra gör. Som alla andra säger på ett visst sätt så följer vi tropp. Och det gör ju att allting blir lite lättare. Det sociala samspelet fungerar bättre. Om det är någon som avviker, även om avvikaren har rätt, så gillar vi inte alla gånger det här. På distans gillar vi visselblåsare. Det är folk som har integritet och mod och tänker och ser klart. Men på nära håll gillar vi inte dem. De flesta blir svårt mobbade och är väldigt illa ut. Därför att vi är just flockdjur och värnar om det sociala. Vi mot dem och liknande. Så det är en kraft som alltid finns där. Sen i det moderna samhället så det är väldigt komplext och det finns så många olika grupper och intressen, olika moden, olika påverkansformer, olika typer av sociala hänsyn. Och det gör att vi lätt förlorar en inre moralisk kompass och väldigt mycket anpassar oss till olika förväntningar och krav från en mängd olika håll och kanter. Och det gör att det är mycket lättare att följa med i flödet. Man ska vara en teamplayer, man ska vara lojal med arbetsgivaren, man ska ha en positiv människosyn. Man ska göra studenter nöjda, man ska göra kunder nöjda. Alla ska vara nöjda. Och det gör att man inte riktigt kan tänka efter själv. Stå för sin integritet och se sånt som egentligen är genomtänkt och förnuftigt. Därför att det är stor risk att det stöter sig med någon. Chefer, kollegor, olika typer av grupper som har något särintresse. Att man ska tycka och tänka på rätt sätt. Men du uppehåller dig nu här vid mjuka värden, men det ska vara trevlig stämning och man ska inte gå emot strömmen och så vidare. Men är det inte så också att i så fall den här funktionella dumheten finns för att annars skulle människor förlora jobbet? Alltså man kan bli sparkad om man inte stämmer in i det här. Det är liksom en hård sida av detta också. Det finns ju enormt mycket lagstiftning och regelverk och så fort politiker och andra tycker nu ska vi lösa ett problem, då skärper vi lagstiftningen. Mer lagar, mer regelverk, mer strukturer, procedurer, allt annat som gör att nu ska man rätta in sig i ledet och följa det här. Och har man så pass mycket av regler som ska följas, ja, utrymmet för att tänka själv blir rätt så begränsat, för man vänjer sig väldigt mycket vid regel efterlevnad. Så här är det tänkt att man ska göra. Det finns myndigheter och andra som ser till så att man gör allting formellt rätt. Och det innebär då att det är väldigt svårt att tänka själv, utan man blir en regelfölja person och förväntas vara det här. Och avviker man från det här så kan man råka illa ut. Och det innebär att väldigt ofta gör man sånt som är formellt rätt. Och inte det som är sakligt rätt och förnuftigt. Och det gör att väldigt stora delar av arbetslivet fungerar väldigt illa. Skolan, polisen, migrationsverket, socialtjänst etc. etc. Men du tar ju också hårda exempel. Du tar 2008 när finansvärlden kraschade och så vidare. Och det berodde då på, menar du då, att den här dumheten hade drivits för långt. Alltså människor hade inte tänkt. Och om man följer ditt resonemang så måste ju faktiskt då cheferna vara de dummaste.
Men vet jag inte hur många här som är chefer, så man får vara lite lätt försiktig. Det brukar inte vara min starkaste sida. Du kommer från universitetet. Ja, här kan man säga vad man vill. Jag brukar säga att efter påven så har jag som gammal professor vid Lunds universitet förmodligen det säkraste jobbet på den här planeten. Men det är nog en tendens ibland att kan man lyckas som chef, man säger rätt saker, man följer med här i olika svängningar och moden. Man får inte några fiender, man står inte upp för någonting. Då är det en fördel att ha talang för funktionell dumhet. Och tar man det här exemplet med finanskrisen, det var oerhört välutbildade och begåvade människor som jobbade hårt. Men man tenderade att följa med då. Så det här är liksom trenden, det här är sanningen, det här är entusiasmen, vi följer tropp. Och gör precis som alla andra. Och det verkar ju rimligt utifrån den här logiken. Men ser man på den bredare helheten så blir det ju tämligen ståligt. Många gånger. Det finns ju en populism som ligger på lut alltid när man börjar prata om dumhet. Jag undrar hur du ser på din roll som, och ditt ansvar som professor på ett universitet. Ja, alltså poängen med universitet är att man ska stå för kritiskt, självständigt tänkande och ha det här oberoendet som innebär att man inte nödvändigtvis behöver säga politiskt korrekta saker alla gånger. Man behöver inte följa alla regler och lagar till punkt och pricka. Utan poängen är att man ska värna om den här självständigheten och det kritiska tänket. Och det tar jag själv på mycket stort allvar. Jag tycker mitt huvudjobb egentligen var lite grann som en mytpunkterare. Och försöka stå för en bredare reflektion. Problemet är att många känner att det här blir svårare och svårare. Då. Man ska ha liksom rätt åsikt, man ska följa alla modevågor, man ska vara populär med alla andra och man ska följa de enormt ökade antal regler och policies och strukturer då som gör att vi får vår beskärda del av byråkrati, liksom alla andra organisationer lätt får. Men på något sätt, alla följer, men någon bestämmer. Vad bestämmer det här som är jargongen, det här som är stilen, det här som är... Var, om du ska säga varifrån det kommer, så att säga. Alltså, jag nämnde ju det här att det ligger lite grann i människans natur, att vi är sociala djur. Vi liksom väldigt gärna anpassar oss efter alla andra. Vi följer tropp. Det finns så många studier som helst som visar att självständigt tänk tenderar att reduceras bort ifall många andra uttrycker eller beter sig på ett vis. Vi följer moden till exempel. Men därutöver så lever vi i ett samhälle där det är väldigt många som är i påverkansbranschen. Enormt många kommunikatörer, marknadsförare, varumärkesexperter, konsulter, coacher, vad det nu är för några. De är i övertalningsbranschen eller till och med förförelsebranschen. Och det innebär att vi hela tiden möts av ett enormt brus av ytliga budskap som är väldigt övertygande ofta. Och det gör att man tenderar att bli lite förförd av allt det här. Och man tänker inte riktigt igenom saker och ting. Utan det ska låta tjusigt och positivt och bra. Och det köper man gärna utan att tänka igenom. Vad betyder egentligen det här för någonting? Är det här rimligt och förnuftigt? Och ofta är så inte fallet. Men man vågar liksom inte riktigt tänka efter utan man låter sig förföras. Det här är ju lite av en larmrapport kan man läsa det som, tycker jag. Och jag undrar då, hur ligger inom företags- och organisationsledningsforskningen? Är detta med funktionell dumhet något slags brännande ämne? Tyvärr. Internationellt och i Sverige. Alltså, den här boken kom ut då på engelska för något år sedan. Sen ledde det till rätt så stor uppmärksamhet och... Jag vet att Australiens premiärminister satte den på listan över sin julläsningslitteratur tillsammans med en bok om Stalin och den senaste Harry Potter. Så det är en man av breda intressen och det kan ju vara bra på ett sammanhang som detta då. Men jag tror att många känner det här. Och jag pratade med en vd för ett större svenskt företag som hade läst den. Han sa att boken var på en och samma gång oerhört smärtsam och oroväckande men också oerhört stimulerande. Och de flesta vill nog minimera liksom smärta och undvika frågor typ, vad håller jag egentligen på med? Vad ägnar vi vår tid åt? Tänker jag självständigt och funderar kring vad som är meningsfullt och relevant i mitt jobb? Det där är ofta sånt som man duckar, för man gör tillvaron lite svårare för sig. I alla fall på kort sikt. På lång sikt menar jag att det är en oerhörd fördel för en själv och för andra. Men ibland tenderar man att vara väldigt kortsiktig och ganska så ytligt sitt förhållningssätt. Och det gör att man skjuter sig själv i foten.
jag tror många vill inte veta allt för mycket om det här heller, utan det är lite obehagligt, existentiellt och socialt. Men du refererar i boken till det här att människor idag har, och det är undersökningar som du pekar på då, är väldigt ovilliga att överhuvudtaget tänka. Alltså man, jag vet inte vad det var, man skulle hellre utsätta för någon slags fysisk plåga än att tvingas tänka själv. Är detta, hur i din forskning, hur väger detta in liksom? Är det en, finns, ja. Ja. Är det sant till att börja med? Ja, alltså jag tror att det varierar ju väldigt mycket då. En del, jag tycker det verkar väldigt generaliserande. Ja, alltså det varierar ju enormt mycket då, ja. Hur du säger förstås. Men det är väldigt lätt att peka på oerhört många exempel på hur man låter sig förföras. Man hoppar på modetrender. Man gillar floskler. Jag hade skrivit en artikel på Aftonbladets debattsida som handlar om lallande positivitet. Alltså sådana här klichéer och floskulära uttryck som inte betyder någonting. Man ska ha positiv människosyn. Alla är jätteviktiga. Mångfald är fantastiskt bra. Etc, etc. Kvalitet, excellens och sådär. Det här gillar ju folk och håller på med det här i mycket stor skala på arbetsplatser. När jag skrev artikeln så var 95% medhåll kring detta. Och den blev delad av väldigt många. Så att många känner igen den här känslan av att vi har arbetsplatser, vi har sociala liv där folk hakar på en mängd grejer som egentligen, om man tänkte efter, skulle se som dumheter. Bara ta alla de här värdegrunder och visioner som de flesta organisationer ägnar jättemycket tid på att hålla på med. Alltså det är pinsamt ofta när man tänker efter, vad står det här, vad betyder detta? Och det gör man i väldigt stor skala. Så jag generaliserar lite grann, men vi har oerhört många exempel som visar på hur det är tanke och självständighet och reflektionsunderskott i stora delar av det moderna livet. Samtidigt som vi öster på med kunskapssamhälle och kunskapsnationen och en massa annat floskulärt åt det där hållet. Ofta det här är en bluff. Ja. Men kanske också det är ett språkproblem egentligen. Det ligger kanske inte så, jag menar det är mycket ett språkbruk som är i svang nu. Ja, det är ju det. Man undrar man varför det här tillåts fortsätta. Att inte folk protesterar mot det här. Ställer enkla frågor. Vad betyder det här? Är det här rimligt? Om man argumenterar motsatsen, fungerar inte det väldigt mycket bättre? Jag menar, folk kan mycket väl säga att vi ska ha högt i tak. Det ska vi ju ha, va? Och sen ska vi ha, vi ska absolut inte kränka någon. Det kan man säga. Eller som någon större svensk kommun i sin värdegrund hade de. Vi ska alla ha grundläggande och gemensamma värderingar och synsätt. Är ni med på det? Ja, säger alla. Och sen säger man att vi ska värna om kulturell mångfald. Tre rader senare. Och det här är ju inte riktigt kompatibelt. Men på bred front så tillåts det här fortsätta och ja, som jag ser det bara eskalera. Alltså med rätt liten grad av motvikt. Så det är ett språkligt problem, men det döljer ju också brister på andra områden. Men jag tror också det handlar om makt. Det handlar om makt, feghet, försiktighet, bekvämhet. Underordna sig en makt också. Ja, man kan göra mycket mer än vad man tror. Men ja, också det är bra. Jag tror att man gör det där, att man är liksom rädd för, under ytan så har vi nog rätt mycket ångest. Man kan vara rädd för ledningar, man kan vara rädd för att karriären inte gynnas. Men man är också rädd för medarbetare och kollegor. Risken är ofta liten i Sverige, men intressant nog är rädslan för det här våldsamt överdriven. Och det blir ibland en intäkt för att man behöver inte ta sitt ansvar. Det kan hända fantastiskt farliga saker. Och då behöver man inte tänka efter kring det här så mycket. För det blir ett alibi för att inte tänka själv. Är man i offentlig sektor som vi är, man blir inte avskedad i första hand. Alltså det måste ju vara oerhört grova grejer innan det händer någonting. Jag har kvar mitt jobb alltså trots en del. Okej, jag tackar dig Mats Alvesson. Tack. Jag ska bara säga så här. Tack ska ni ha. Jag tar med mig 5 extra.